amigos! Bob här, tillsammans med Martin från Los Brandos! Den 17 november spelar vi live på Heta Källare på Tumbleweed Session tillsammans med fantastiska Clint Westwood från USA och Ragbones från Stockholm. Det kommer bli en fantastisk musikkväll och vi hoppas verkligen att vi kan ses där. Det kommer bli grymt. Adios! Adios.